Efter att ha förlorat med 4-3 i Philadelphia mot Flyers igår kväll, åker Leafs till Washington DC, huvudstaden av USA, att ta sig an Washington Capitals 19:30 ikväll. Kommer Alexander Ovechkin att göra en mål mot Toronto Maple Leafs ikväll? Vad säger du? Det finns en länk till en omröstning i beskrivningen, eller du kan kommentera nedanför den här videon. Goalies go! Och Snowy Strong.